Hej allihopa, jag är Pernilla. Det här är Josefin, hej. Hej. Kul att vara här med er idag. Ja, men jätteroligt. Ja, men vi tänker väl bara liksom sitta och prata lite allmänt liksom, och bjuda in er till våran gemenskap. Och se vad som dyker upp liksom, i den här konversationen med alltså, egentligen vilka vi är. Alltså Josefin, vem är du på riktigt? För jag vet att många undrar, liksom, vem är Josefin? Ja, alltså vem jag är på riktigt, jag menar... Som många har förstått så är jag ju en ganska komplex person. Ja, men verkligen lite som en paradox. Ja, många bottnar liksom. Det är mycket djupa saker som rör sig inom mig. Ja. Det är också ganska mycket, jag menar... Alltså du är inte bara en sak, du är poet, artist. Mm. Alltså det är så många uttryck som din kreativitet tar form. Ja. På väldigt komplexa sätt skulle jag säga. Jag förstår vad du menar och att en del ibland liksom känner att de inte riktigt förstår vad det är jag gör. Mm, och jag förstår det. Det är inte så lätt för alla. Nej. Liksom. Nej. Tappa in på de här universumen som jag jobbar med och enhörningarna som jag kommunicerar med och kanaliserar mycket från och sådär. Men enhörningen, det är, där sa du någonting, det är ju verkligen någonting man förknippar med dig. Liksom. Ah, jo. Så alltså, hur kom det fram till det? Eller hur kommer det sig att folk förknippar enhörningen med dig? Ja, men bra fråga. Mm. Alltså jag... Det är alltid svårt att svara på frågor om sig själv. Så här. Men jag menar liksom de kom till mig. De valde dig. De valde mig. Mm. Mm. Och jag menar, jag förstår att det är svårt att förstå. Mm. Liksom. Speciellt i den här världen där vi liksom, ja, du vet, inte pratar så mycket om sånt. Men ja, de valde mig. Mm. Och så, ja, on that way liksom. Yeah. Och då blir ju, ja... Och sen har vi också sett, alltså de som har följt dig lite grann har ju sett så här, lite videos med dig i ganska så här lättklädda kläder och så här, du krälar omkring lite och folk undrar ju lite så här, vad är det du gör egentligen? Ja men det förstår det budskap, jag liksom. Mitt budskap är att det är egentligen vill säga, men herregud jag har ju egentligen inget. Nu kommer det fram. Ja, men jag menar folk så här, liksom, vad menar du med din konst och vill säga och vill förmedla? Jag bara, nej men jag menar... Jag menar, den här kroppen är ganska fantastisk. Jag menar, det är skönt att känna sand mot ögonen och sådär. Så jag menar, att kräla runt lite där var lite såhär yummy liksom. Ja. Jag menar, varför inte show up och vara till gatt liksom. Exakt. Så att jag menar, men det tycker jag också är ett fint syfte att ha. Mm. Liksom, att visa sin kvinnlighet och allt det där. Mm. Och verkligen liksom belysa de där rörelserna liksom. Mm. Jag menar, och sen har jag ju alltid en ständig kontakt liksom med, ni vet. Något större liksom. Som inte alla har tillgång till. Nej. Så att jag menar, det låter jag ju också liksom gå igenom mig sådär. Ja, du känner att du kan hjälpa till dig. Men du Pernilla, alltså jag skulle nästan vilja bolla tillbaka. Jag är inte den här krällningsfrågan. men lite sådär, jag menar, många undrar ju såhär, vad är det egentligen du gör? Alltså jag får ju den frågan typ hela tiden och det är svårt att förklara för det handlar ju mycket om energier. Ja, jo. Mm. Och det är så svårt för alltså egentligen är ju det alltså allas första språk, men det är ändå svårt så att ofta så pratar jag mest med folk som gör access consciousness om energier. Just det. De förstår liksom och sen är det svårt att förklara för andra som inte gör access. Det kan vara lite tricky liksom. Så att jag har inget egentligen svar, men alltså det jag kan säga är när jag använder verktygen av access consciousness så... Alltså jag bara, alltså, hela mitt liv är så lätt och jag bara flyger runt och bara gör det som är lätt för mig. Alltså jag kanske är hårmodell en dag och sen kanske är så här, du vet, i mer reklamfilm nästa dag om jag känner för det. Och sen så bara, kan jag så här, typ vakna och bara, alltså för både du och jag, vi använder ju inte våra huvuden så mycket. Nej. Alltså vi tänker inte så mycket. Nej. Så det vi gör, det är ju så här, bara, ja men universum visar mig typ så här, vart ska jag åka härnäst? Alltså, ja. Vad ska vi göra liksom, vad ska vi skapa? Och så helt plötsligt kan jag bara vakna och bara, men shit, jag ska flytta till Bali. Ja, men wow, alltså det är nättigt alltså. Ja, alltså jag bara hade skrivit det på min vision board. Ja. Och så här, folk bara, men är det helt galen? Alltså du har aldrig varit på Bali och du ska flytta till Bali och säga upp dig, du vet allt det här. Wow. Och jag bara, jag vet, det är lite galet, aldrig varit där, men jag visste bara att jag skulle dit. Ja. Mm. Alltså det är så häftigt också att du liksom bara go for it liksom. Ja men vi bara vet och vi väljer. Och jag menar vi båda är så här blonda. Och det tycker jag är en sån ganska... ganska blond i alla fall. Jo men du skulle nog kunna bli lite blonda. Man vet aldrig liksom. Någon nyans till kanske. Ja det tror jag. Men det tror jag. Alltså
Ja, det är lite din signatur också. Du har ju varit blond ett tag nu liksom. Ja, jo. Men egentligen så är det ju typ så där blond egentligen. Ja, typ. Mm. Ja. Ja, men ja, nu. Alltså vi är lite lätt distraherade för vi är ju så här. Ja, det är liksom brunch and things. Ja. Man bara, åh, vackert. Ja, liksom, så det blir så här. Det är vackert och det är fint och det är ljus. Och det är liksom. Och härligheten liksom. Halleluja! Härligt, kommer ibland liksom bara, ja. Inspiration. Men alltså det som är så vackert, ja. Sorry, ja, men du sjunger så fint. Men alltså jag måste bara säga det här, att när man använder verktygen, det blir ju verkligen så att ja. Hela livet kommer till dig med härlighet, lätthet och glädje. Alltså jag kan inte komma ihåg alltså, när jag hade någonting som hände i mitt liv som var såhär obekvämt, nej, eller jobbigt, eller men, mörkt, alltså, eller liksom något som känner att du liksom såhär, ja fan det här måste jag deala med liksom. Nej. Nej, gud, alltså det är ju så bara ljus hela tiden, alltså det är som, man skulle kunna säga att jag är såhär immun mot hemskheter. Ja, ja, känner igen alltså, det, ja det är häftigt alltså. Bara vi använder verktygen, det är som att liksom bara, hela livet blir ju bara mirakel, och då är det svårt också att svara på den här frågan som du ställer, liksom, vad är det jag gör? För att jag lever liksom mirakel varenda dag. Så här, tacksamhet och bara glädje. Och liksom, det, alltså, det är svårt för folk att förstå liksom, att vi skapar våra liv med varje val vi gör varenda dag, och vi bara så här, kan skapa dem precis som vi vill. Och vi är ju verkligen skaparna våra egna liv. Just. Och vi är så kraftfulla liksom. Jag menar att vi är någon sorts gud liksom i princip. Jag menar det är också många som, det är inte så många som riktigt vill liksom förstå det och veta det. Och liksom att vi har den connection med universum och kosmos och allt det där. Ja, universum. Och så folk bara såhär, oh my god, universum. Ja, men det är ju vår bästa polare. Eller? Kan vi prata med universum såhär dagligen? Ja, alltså why not? Ja. Verkligen, why not? Ja. Men jag förstår också att det kan vara liksom, alltså det är ju ett helt annat sätt att leva det på liksom. Är det. Så det är såhär, vart ska jag börja svara på den här frågan? Exakt, liksom. Exakt. Och sen jag bara, alltså såhär, och sen kan jag bara vakna upp och bara, nej men gud, nu tror jag att jag ska åka till Spanien liksom. Och folk bara, hallå, du har bara varit hemma någon månad och nu ska du åka igen. Vad håller du på med? Och jag bara, nej men alltså jag bara vet att jag ska dit. Folk bara, vad ska du göra där? Och jag bara, men alltså det visar sig liksom. Ja, och det har de svårt att förstå då. Ja. Alltså man måste ju bara följa flödet liksom. Ja, men liksom, jag menar man pratar med universum, man pratar med enhörningar, man pratar med texterna som vill du skriva och sin framtid givetvis. Jag menar, vi snackar ju ofta med våran framtid. Det är som folk bara, what? Liksom, din framtid, vi kan inte prata med den, den är ju inte här. Så bara, men, och hur pratar man egentligen med olika saker? Ja, jag vet. Liksom. Och jag förstår att det kan vara lite, lite där knivigt liksom. Men jag menar, så är det ju när man liksom är någon sån form av liksom ljusbärare och sådär som vi är. Och och man skulle ju kunna säga att du liksom, alltså du är inte bara en ljusbärare, utan du är ju såhär väldigt extrem i typ allt du gör. Du bara, om jag gör det här då ska jag göra det 100%, och du bara kastar in. Och jag tror inte alla ser det, för de ser ju en väldigt vacker yta liksom. Mm. Men jag vet inte om de ser liksom allt som du verkligen jobba med och skapa liksom för oss andra också liksom. Nej, alltså men det är det autentiska. Ja, men det är den där hardcore grejen liksom. Men jag menar, nej, jag förstår att det kan vara lite konfronterande också för folk att liksom kanske möta. Men alltså vad fan liksom. Ja, men vad skulle du säga till folk liksom, nu när du har möjligheten som inte så här, som bara, jag förstår liksom inte din konst, eller jag förstår liksom inte vad du säger. Nej, alltså jag förstår ju inte heller min konst, nej. Så att jag menar nej, men då är det ju menar svårt att komma ut med sitt budskap. Eller? Vad säger du? Har jag förstått det? Nu kommer det orgasmiska flödet igenom mig som alltid liksom bara närvarande. Ja. Men såhär, nej men det är spännande också för att jag menar, jag plockar min konst från framtiden. Ja. Ja, och det har jag försökt att förmedla hela länge som helst, men det är ju liksom ingen som riktigt känner att så här. Men skulle du säga att din framtid är liksom långt före alla andras framtid? Ja, men alltså, skulle du säga att du har kommit lite längre? Ja, men alltså jag är på något sätt ändå lite utvald alltså. Ja. Och det tror jag, det är ju många som verkar på något sätt så här, ja men du vet, vem tror att du är och hela den, och jag menar, ja. Du är du liksom. Så att jag menar, och det, när det finns någon form av så här star quality liksom, jag menar, då ja, då får man ju bara bevara den och rida på den liksom. Mm. Och jag menar, jag förstår att det kan vara lite jobbigt liksom. Ja. men det är inte alltid lätt att liksom, jag menar, vara det heller liksom. Nej. Och deala med det. Men ja.
Och liksom för andra som är i din närhet och känner att de kanske inte har den här star quality. Och så känner de sig mindre liksom, för att du är så stor. Och jag menar, hur fungerar det liksom? Hur fungerar det? Jag menar, ja. Nej men alltså, jag tror att jag inte bryr mig alls om det. Och jag menar, ja. Det kan man ju tro liksom. Men, de tror att du är liksom immun mot att döma och sånt. Ja. Och jag menar, ja, till viss del absolut liksom. Det kan jag ju, det kan jag spela på också. Men, Det är intressant det där. Ja, men alltså vi försöker ju nu ge lite mer inblick i våra liv, för vi har ju förstått då liksom att folk undrar lite liksom såhär, men vad jobbar ni, vad gör ni liksom? Och det är ju såhär, alltså jag ser till att jobba online då, så jag kan vara var som helst i världen, för att jag vill ju inte vara här när det är varmt, eller vad säger jag, vill inte vara i Sverige när det är kallt. När det är kallt, nej. Vem vill vara det liksom? Så nej, jag vill ju liksom, alltså du vet, nära min kropp, ta hand om min kropp och bara såhär, ha det gött liksom, för att det är det som är meningen med livet, du bara har det så jävla gött liksom. Pleasure. Och det, jag tror att det folk tänker på när de tänker på mig, bara, men så gud, hon verkar ha det så jävla gött hela tiden liksom. Ja, men det har du ju också. Och det är faktiskt sant. Ja, så det har ni rätt i liksom, jag har jävligt gött och det är sällan liksom svårigheter. Nej, men det är ju så liksom. Ja, jag menar, det är ju... Ja. Så vi väljer att skapa våra liv. Ja, och det är så det utkristalliserar sig liksom, när man på något sätt såhär följer sitt kall liksom och fyller sitt syfte här på planeten liksom, allt det där och jag menar ja, att man vågar sticka ut liksom med det man har på något sätt, jag menar, kräda runt lite sand eller hur det nu tar sig uttrycket, ja men precis jag menar, så mycket mer än så behöver det inte vara än att liksom bara och bara visa det, tänk om det inte är svårare än så. Nej, exakt. Exakt. Och sen tycker jag också att det är schysst att ha dyra ringar och bara visa universum att bara, här är jag, det här är jag värd och det som jag utstrålar ut får jag tillbaka liksom. Ja. Och, liksom, ja men alltså jag tycker om att ha det så gött och se fin ut liksom. Ja men det är spännande, för det är du väldigt bra på. Mm, ja, och jag tänker också på liksom det här med på något sätt liksom hela den här image-grejen liksom. Jag menar det också kan vara också ganska viktigt liksom. Mm. Att liksom på något sätt låta imagen ta jävligt mycket plats helt enkelt. Att du liksom är din image. Ja, och liksom jag menar att liksom, ja men du vet, det är otroligt genomtänkt liksom det här med olika saker som man på något sätt väljer att göra liksom och vara. Mm. Och presentera liksom, att det är så här, det sker inte bara från en autentisk plats liksom, eller hur? Nej. Att det är liksom genuint inte sig, utan det är verkligen genomtänkt liksom. Ja men ju, hela konceptet, liksom. Konceptet du har ju sett flera år förväg planerat. Och liksom jag menar, herregud, ni kan ju inte tro att jag bara slänger på mig några rosa fluff liksom, för att det råkar vara liksom min favoritfluff, jag menar, utan det finns ju en otrolig liksom tanke bakom det. Ja men exakt, och det är det många är nyfikna på, och det är det som är så kul att du berättar lite om. Ja men liksom, det känns ju viktigt att liksom på något sätt såhär säga liksom att såhär, herregud, ni tror väl inte att jag liksom skulle ha sånt här fluff på mig varje dag, för att jag tycker att det är liksom härligt och snyggt och underbart liksom. Det är ju genomtänkt. Och tatueringarna är ju såklart väldigt genomtänkta liksom. Ja, det var ju inget bara som jag gjorde liksom på feeling för att jag visste att liksom det skulle säga mig något i framtiden, utan och att jag skulle förstå saker om mina vingar och sånt när jag gjorde dem flera år framåt, utan jag menar, det var ju sånt som det var ju image-tänk liksom. Koncept-tänk, image-tänk. Det är viktigt liksom. Mm. Jag menar, speciellt i dagens samhälle. Ja men gud, herregud. Alla måste ha en image. Ja. Viktigt. Väldigt viktigt. Ja. Ja, men förhoppningsvis kanske ni liksom känner att ni känner oss lite bättre nu. Och gör ni inte det, så är det bara att ställa frågor liksom. Och så frågar dig verkligen vår bästa vän. Ja, det var bästa vän. Alltså, det är därför... Utom universum då, men jag menar det är samma grej typ. Alltså typ om man ställer frågor, det är bara så ask and you shall receive liksom. Ja, och sen bara poff, så är det där. Mm. Det är inte något speciellt liksom inne jobb eller liksom på något sätt såhär, gräva deep down in your... Nej, utan det är bara ställa frågor, liksom släppa huvudet, släppa kontrollen och bara go with the flow och bara det som kommer upp, dyker upp och bara vill jag göra det här eller inte, utan bara följa det som är lätt och bara hur blir det bättre än så? Men det är så jag skulle säga att jag lever mitt liv liksom. Ja. Sen och det skapar mycket av den här perfektionen som vi båda liksom på något sätt strävar efter. Ja, alltså vi vill, alltså, ja men det är ju yta och image liksom. Vi vill ju se väldigt perfekt ut utåt och liksom
ha ett jävligt gott liv som vi kan liksom trycka i andras faces så att de känner sig lite mindre illa, alltså att de känner sig lite illa till mods med sina liv, så att de kanske bara vaknar upp och bara, men sikt, jag vill också göra en förändring i mitt liv. Liksom. Exakt, exakt. Alltså det är lite som man skulle kunna säga att vi är inspiratörer för folk att ha ett göttigare och härligare liv. Ja, precis. Det lyser lite mer, lite bättre. Och då kanske förhoppningsvis någon bara, men fan, jag har en liten inre stjärnesparkle liksom som jag vill tända eller se om den ens finns. Och när det händer, då tycker ju vi att det är kul att facilitera och coacha människor liksom. Men om inte det händer, då är det såhär, okej. Come on, liksom. Whatever liksom. Men kom tillbaka om du är vill och förändra någonting liksom. Ja, men lite så. Ja, men lite så är det. Jag menar, det är där också det kommer in någon sorts sann omtanke också liksom. Ja, alltså med de som ber om förändring får den liksom. Och de som inte ber om den får den inte. Och liksom, det är ju, vi vill ju vara allowance av liksom, som vi pratar om allowance. Precis. Ja, nej men alltså jag vet att det finns jättemycket mer att säga. Men det känns som att alltså, vi har ju lite mer saker för oss också. Jag behöver gå liksom på något sätt så här, gå inom, prata med enhörningar, skriva en poesi. Liksom. Jag känner att, och liksom röra mig till, liksom... du vet, allt det som bara flödar igenom och på något sätt liksom vill ut. Så att, nej men jag tror att jag ska bara gå och ha det så gött, dricka vin, dricka vin, alltså, det är då jag får alla mina bra idéer liksom. Om inte jag tar hand om mig i min kropp först och typ tänker på mig själv kanske först, lite stå och sådär. Ja men exakt, och koppla av. Jag menar, om inte jag tar hand om mig först, alltså hur ska jag då kunna ta hand om någon annan liksom? Nej. Det är lite så. Det är lite så. Mig själv, jag sätter mig själv först, alltid. Det är som flygvärdinnorna säger, liksom, med att ta på det syre. Exakt, först, det är verkligen liksom. Sant. Det är så jag lever mitt liv. Jag menar, det är ganska viktigt. Det, alltså, det finns mycket att dra lärdom av här, så att ni kan ju kolla på den här filmen många gånger och få så här, nuggets. Golden nuggets. Jag kan skriva en låt på det. Golden. Jag älskar din musik. Ja, men okay, toodaloo. Toodaloo. Bye bye. Bye.